känns det? Tack! Lite spännande! Ja, hur tror du det går? Det går säkert bra. Ja. Kul ska det bli! Har du provat någonting sånt där förut? Jag har provat lite sånt här. Ja. Man blir aldrig för gammal för sånt här. Kan du skriva hur kändes? Härligt! Man får en sån där härlig adrenalinkick. Mm. Först lite läskigt och sen härligt. Är det någonting du kan rekommendera? Absolut! För alla från 5 till 95.